utnyttja militärens taktik som lyckats genom att beskriva Mannings handlingar som farliga och genom att förbjuda ljudupptagningar från rättegången så blir det bara deras bild som kommer fram, säger hon. Our government has gotten very good at media manipulation. They say Bradley Manning risked lives and nobody stops and says, wait, what was the information? They're keeping the focus very much where they want it to be. Pontus Mattsson, Washington. Göteborg här hemma. Regnet gjorde att vägar stängdes av, källare svämmades över och kollektivtrafiken stod delvis still. Mikael Eriksson var en av dem som vaknade av åskan i morse och sen försökte han under förmiddagen få vattnet att rinna ner i gatbrunnen. Jag försöker få bort lite löv från brunnarna här. Det är... ja, man vaknar tidigt av åskan på morgonen så det var kul att komma ut och se på spektaklet. Men jag vet att avrinningssystemet i Göteborg är underdimensionerat så länge så att det blir väl dyrt att ordna till det så att det inte ska bli... Kraftiga åskoväder som slår till mot Göteborg under förmiddagen ställer till med problem på många håll. Källare svämmade över och på flera vägar var framkomligheten begränsad på grund av de stora vattenmängderna. Han var väg 155 ut i Torsland avstängd. Allra längst var gallerien Nordstan där dels ett rör gått i källarplan vilket skapat en mycket stor vattenmängd och dels en läcka på taket där vatten rann in i kontorslokalerna. Reporter Hampus Rundberg, P4 Göteborg. Och mer om vädret får ni efter mediekrönikan som handlar om Vattenfall och regeringens ansvar för de dåliga affärerna. Krönikan börjar med Folkbladet Östgöten, oberoende socialdemokratisk, som under rubriken Tröttsamma politrucker tar sig an Vattenfall och finansmarknadsminister Peter Norman, som i en debattartikel menat att det vore olyckligt om händelserna i Vattenfall utlöser politiskt kastande av pajer och smuts. Folkbladet må stå på den andra politiska sidan men förstår Normans inställning och skriver: politruckgängarkretsarnas försök att blåsa upp enskilda händelser i skilda bolag till politiska principfrågor är pinsamt tröttsamma. Folkbladet Östgöten. Dagbladet i Sundsvall, också den socialdemokratisk, varnar finansminister Anders Borg för de statsfinansiella konsekvenserna av Vattenfalls dåliga affärer. Tidningen skriver: när Borg, i åratal den största